Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det har ju kommit ett nytt skin i shoppen som heter Bugga, som nog ingen har missat. Och jag gick faktiskt och gymmade som jag brukar göra, och Isabelle bestämmer sig för att starta min stream och använder alla mina V-bucks på att köpa det här Bugga skinnet. Jag testar också Bugga i detta, och Isabelle testar även Bugga i denna videon. Jag hoppas ni kommer gilla videon, och gillar ni det jag gör och vill supporta mig, då är det bara tumme upp, subscriba och använd creator code kebab i shoppen, för det supportar mig väldigt mycket. Så hoppar vi in i videon, ha det fett, vi ses. Hej! Ja, ni allihopa! Köp Bugga-skinnet. Bugga. Uttalar jag det ens rätt? Bugga. Är ett nytt skin i shoppen? Köpa på Emils konto. Jag är ju inte... Alltså, Emil har ju knappt några V-bucks kvar. Brukar inte han ha typ dessa så här 11 000 V-bucks? Vi går in och kollar. Ah, det är ju han, han som vann World Cup i Fortnite. Var det inte det? Oj. Vilka moves. Många av er har ju velat att jag ska köpa någonting med Emils V-bucks. Och jag har ju aldrig vågat göra det. Men idag har Emil faktiskt varit riktigt jobbig mot mig. Han har bland annat satt på rumpvärmen i bilen när det är 20-25 grader. Och jag har inte riktigt förstått så här att han har gjort det, för jag har trott att det är bara att bilen bara har varit varm. Jag vet att vi mellan oss allihopa har snackat mycket om att jag ska köpa någonting eller göra någonting med Emils V-bucks. Och jag tycker det är dags. Alla gånger han har slängt ner mig på Skybase, alla gånger han har rocket launchat mig, han har dödat mig i Fortnite. Ni vet vad han gör mot mig. Och nu tycker jag det är dags att jag gör någonting tillbaka. Senast, vad gjorde jag då? Jag slog ett ägg på han. Rakt i facet, minns ni det? Nu är jag slut på hans V-bucks. Vågar jag det då? Jag vet inte om jag vågar. Jag vill göra slut på hans V-bucks. Det ser så 0 kronor. 0 V-bucks menar jag. Vi har ju det här Bugga-skinnet som alla pratar om. Jag tror jag uttalar det fel. Säger man Bugga eller Bugga eller Buga? Och den kostar 1,8 om man köper paket. Eller 1,5 om man bara köper denna, tror jag. Så kan man ju lägga till. Vi har 1,9 att spendera. Eller så köper jag massa såna här. Flera såna här. Det finns ju love pranks. Och sen finns ju något annat prank att man inte är snäll. Men jag vill vara lite mitt emellan där, känner jag. Okej, man får en gubbe. Man får en medalj. Man får svärd och man får en dans. Åh, jag köpte det! Jag visste inte! Jag trodde att man... Ja, men va? När man handlar på nätet så trycker man ju först köp. Och sen kommer man till kassan. Och där går man ju vidare. Varför är det inte så i Fortnite för? Du kan klicka cancel purchase. Var står det? Jag ser ingen cancel. Du kan få tillbaka V-bucksen. Alltså. Jag skulle bara testa, vet ni. Oh my god! 100 V-bucks kvar! Vänta, vad kostar det? Den kostar 2,6. Nej, den kostar 1,7, va? Åh gud, mitt hjärta dunkar. Mitt hjärta dunkar, vad jag har gjort. Jag är så nervös nu att jag bara klickar runt. Hjälp mig allihopa, vad ska jag göra? Jag har snott Emils V-bucks allihopa! Jag har snott Emils V-bucks. Det känns rätt så kul alltså. Kolla vilken söt katt det är inne i den här bokalen. Emil gillar faktiskt katter. Nu får jag köra med ett helt nytt skin också. Det ska bli kul. Vart hoppar man då? Är det någon som vet vart Bugga landade när han vann? Alltså sista matchen när de körde. Vart landade han då? Är det någon som vet? Är det någon som är Bugga-fan? Ett Bugga-fan? Lucky Landing. Ah, det finns ju inte längre. Holy Hatchery, de har ju bytt namn på alla städer nu. Jag känner inte för att landa här. Ska vi landa där istället? Vi landar i mitt familjehus. Det här är mitt familjehus allihopa. Okej, jag kör med ett helt nytt skin. Jag har snott Emils V-bucks. Kommer jag att vinna i frågan? Oj, jag trycker alltid på E för att jag har ju E på mina settings. Oj, man märker att jag inte spelat på länge. Jag går i cirklar och jag går på väggar och... Oh, Bugga är ju proffs, så ja. Nu kör vi, du och jag, Bugga. Oj, vad han flög. Varför träffar jag inget? Vågar vi gå in?
Jag vet inte alltså. Vad är detta? Oj, varför är man så seg? Oj, oj, oj. Ah, förlåt för mitt byggande. Ah, hjälp, jag dör! Bygga. Kom igen nu. Vad är det här för stad? Oj, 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 oj. Nu kör vi! Ja, ja! Är det en bot? Det är en bot, det är en bot. Vi springer. Det är ju läskigt här. Jag tycker vi lämnar denna staden. Det känns som någon är efter mig dock. Nej, vi lämnar staden. Jag klarar inte av att vara här. Är det så överallt, eller? Nej, ja, vi lämnar. Vi lämnar. Åh, mycket lugnare. Blev ni lika stressade som jag, eller? Så, här är det mycket lugnare. Är det massa djur här, eller vad är det för något? Åh! Oh! Oh, herregud. Åh, oh, det är någon där! Ja, en kill! En kill! Hur ser jag ut? Hur ser jag ut? Vad hände? Mitt huvud? Var det för att jag sköt en sån liten förlur eller? Jag blev ju mycket snabbare typ. Går ner i vattnet så försvinner de. Är det dåligt eller bra att ha en mask på sig då? Du är snabb och hoppar högt. Men det kan väl vara bra. Men man dör ju av den. Vi måste försvinna. Eller vi måste ta bort det. Jag kommer ju dö. Yes! Yes! Åh, herregud. Den försvinner ju inte allihopa. Jag behöver hjälp. Hur får man bort djuret från ansiktet? Den försvinner ju inte. Så ja. 22 personer kvar. 2 kills och... ja, 2 kills. Ja, ja. Det är nice. Allihopa, sen när Emil kommer hem så är vi... Så säger vi ingenting. Utan vi får se om Emil... lägger märke till att jag har använt alla hans V-bucks. Vi säger inte att jag har köpt ett skin på hans konto. Han kommer säkert tro att jag har giftat mig eller någonting. Han kommer tro något annat. Och när han kommer och sätter sig vid sin dator så kommer jag bara springa iväg och gömma mig under täcket eller någonting. Så jag kommer vara här. Så ser vi. Jag kommer stå bredvid han och bara låtsas som ingenting. Så ser vi om han märker något. Bra plan, va? Nu går vi hitta lite mer folk. Det är bara 9 pers kvar. Tänk så blir det en vinst alltså. Inte när man gör så som jag gör. Åh, herregud. Förlåt. Förlåt om ni fick ont i öronen allihopa. Det var inte meningen. Aj. Åh, jag är så klantig. Jag är så klantig allihopa. Vågar. Eller vänta, vi gömmer oss i busken. Jag vet inte vart alla är. Jag bara hör massa ljud. Jag känner inte att jag har de bästa vapnena. Oh my god, det är ett UFO över mig. Mina vapen är ju inte bäst allihopa. Men vet ni vad? Man behöver inte bra vapen ibland. Det kallas för skills. Jag har skills. Ni ska få se nu. Första gamet på typ 3 månader ska jag vinna. Tycker den personen kan komma ner från sitt UFO. Åh! Oh! Herregud! Han lyssnar på mig! Olej! Rakt i face! Tänk att jag möter bra spelare. Alltså Emil, han är ju duktig i Fortnite. Jag är inte så duktig. Och ändå så tar jag dem. Yeah. Vi ska ha den tror jag. Vi gör så istället. Ja, det blir bra. 7 pers kvar. Ah, kunde det inte varit en? Jag är så nervös. Jag vet inte om man editar med Emils E-edit. Ah, han edit på E. Nice. Vågar man ta den? Nej, jag struntar i UFO faktiskt. Men farma lite behöver vi. Det behöver vi, Mats. 4 pers kvar. Nu gäller det att inte hugga ner träden så att alla ser vart jag är. Oh, där är folk. Där är en biggie också, den behöver vi. Där hade alla vapen nu. Så jobbigt att Emil inte har sån här scroll på sin. Jag gillar ju att scrolla mellan mina vapen. Macaroni! Är grym! Allihopa! Åh, en pump! En pump! En guldpump!
precis vad vi vill ha. En kossa, vill vi ha det? Nej. Jag har sett på Emils kanal när han kör med kossor. Det ser lite roligt ut. Har ni också kört med kossorna? Guld, guld, guld. Och ändå kunde han inte ta mig. Alltså sniper. Oh, heal, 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 heal. Vi måste heala, vi måste heala. Det här är farligt. Står helt öppet. Nej, nu kommer någon rackare. Drick, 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 drick. Vi tar kossa med. Nej, vi tar sniper. Sniper vill vara. Åh, mitt hjärta dunkar. Jag har snott Emils V-bucks och jag är på väg att vinna! Vem var det? Vem var det? Oh, Jesus. Oh, nej! Nej, men allihopa. Jag har 100 V-bucks kvar. Emil lär märka det. Jag fick en tredje plats. Det är okej. Okay. Alltså det är bra. Jag tycker det är bra. Så ja, vi får se när Emil kommer hem. Okej, okay, Emil skrev precis att han har parkerat bilen. Så han är hemma när som helst. Det är bara att sitta och vänta tills han kommer hem. Tills vi hör dörren öppnas. Åh, oh, hej Emil! Du skrämde mig. Jag tror jag skrämde alla andra också. Ja, du har varit borta över 2 timmar. Det är varmt här. Jag vet inte om man sätter på aircondition eller... Är jag rörd? Nej. Jag har kört lite så här customs och lite vanliga solos. Hej. Kom man! Hej! Tjena allihopa! Vad ska du göra? Ska du ta över direkt nu eller? Ja. Yo! Allihopa! Kebnekaise is back! Läget allihopa! All right allihopa! Hur fan är läget med då? Da-da-da-da! Subaton! Start 2 augusti 9.00. Är ni taggade eller? All right! Vad ska vi göra idag? Nu går vi vidare allihopa. Var var vi? Vad fan finns det i itemshoppen? Bugga! Owned? Är det någon som har giftat mig bugga? Jag måste hämta andra glasögon. Vem är det som har giftat mig bugga? Vem är det som har giftat bugga? Va? 100 vib! Har Isabel köpt? Nej, Isabel. På riktigt. Vad hände? Ja, det är rip. Rip mina V-bucks. Bugga, vad fan är detta? Det här var ju knappt ens snyggt. Ärligt talat. Hur många vi har köpt bugga? Det här känns ju... Det var rätt coolt dock att det lös så sådär. Men alltså, det här är väl inget skins man hade velat ha. Det känns som han helt plötsligt bara dog ut efter World Cup. Eller? Gjorde inte det? Han vann World Cup. Och sen så... Oh, det är en sån, vad heter det? Fransk hotdog. Eller bulldog. Nej, okej, vi ska köra med bugga. Okej, bugga. Vad gör vi med den här då? Vad tycker vi om detta skinnet på skala 1-10? Helt ärligt nu. Hur snyggt är det? Är det någonting vi gillar? Är det någonting som... Är bugga, vi säger så här, är bugga fortfarande bäst i världen? Det känns som han har tappat lite. Det känns inte som han har hört så mycket om han efter World Cup. Han hade sin primetime i World Cup. Och sen så bara försvann han. Är det inte så? Alltså det känns inte som att man streamar så mycket. Det känns inte som att man är så aktiv. Eller jag vet, det är kanske bara jag som har missat honom. Men det är min feeling. Ska vi se här, första killen med bugga. Åh, oh, just det, de lägger sig på 2. Just det är den här preferred item slot. Jag har inte spelat sen dess. Jag har bara ställt in. Nej, jag hade inte ställt in. De lägger sig på 2 direkt. Shotguns. Det är fett nice, hallå. Kolla den här. Jag har inte spelat på 100 år. För fan, jag har semester. All right, bugga. Försök nummer 2. Vann Isabel med bugga om hon spelade? Spelade hon med bugga? Eller hon bara köpte det för jävla så sen inget mer? Det känns som hon har ändrat någonting med sensen. Där har vi första killen ever med bugga. Försökte hon vinna, men hon lyckades inte. Alltså sensen är lite konstig. Vad har du gjort med sensen, Isabel? Där har vi andra killen. Alltså jag kan typ inte aima. Där har vi tredje killen. Alltså kolla vad nice att det händer så här. Har du ändrat sensen? Isabel. Nej. Jag vet inte vad du säger. Pickaxen på denna är ganska snygg. Ja, vi en till. Faktiskt, pickaxen gillade jag som fan. Skinnet var ändå ganska klint ändå. Backblingen. Kanske kan passa någon gång till något lila.
Annars, alltså helt okej skin. Dock så känner jag att min sens är lite konstig. Har de ändrat sensen någonting på Fortnite? Alltså så här, har det blivit segare? Okej. Jag har inga mats. Jag gillar det. Fan, det kommer en massa så här typ blixtrar om pickaxerna. De var riktigt snygga. I'm not gonna lie. Hur långt det tar det innan man vänjer sig med det här med slotsen? Vad de ska lägga sig. Det känns som alla ändrar det. Så att man så här assignar sina slots. Men det måste man ju typ vänja sig vid. Frågan är hur lång tid det kommer att ta. Nej, nu bara huttar jag sönder hela skiten. Nej, såklart det sprider sig dit. We'll keep on going. Oj, vad händer nu? Nej, vänta, nu blir man ju helt mind-effad. Åh, här är någon. Hur varmt har ni hemma hos er idag? Här är ju för fan 100 grader. Eller är det bara i mitt lilla arbetsrum som det är 100 grader? Okej, nej, nu ska jag fan ta nytt killrekord. Jag har ju 29 killrekord. Kan jag slå det med bugga kanske? Kan jag slå det med bugga? Där har vi en. Vi drar den här rakt i facet. Nej. Det här är en pleb. En potato pleb. Där är han död. He's dead. Nu när Isabella har spelat mitt konto så känns det som att man möter lite sämre för att, jag vet inte. Jag antar Isabella har gått och dött väldigt mycket. Någonting stämmer inte med min sens dock. Jo, den stämmer fan. Åh, kan bugga dyka. Jajamän, fan man spretade konstigt med benen. I'm gonna clean up the looks and every shit out of me. 5 kills. Det var som Sören alltså. Oj, vänta, vad är detta? Vad håller de på med? Där, rakt i magen. En kill. Det här är megaplebs. Vänta, först så gjorde jag han vit. Sen helt plötsligt hade han shield. Hur går det ihop? Kobe! Vahe? Vänta nu här. Vad hände? Fick jag den... Va? Hur, vänta, dog han eller vad hände? Okej, det var han som dödade han. Jag blir killstillad. Eller? Jag fattar ingenting. Blir jag killstillad eller what? Bung, ingen killstillad buggar den store. Okej. Okay. Det ska jag be att tala om för er. Nu kör vi Kobe. Så är han heller inte kvar. RIP. Slösade alla mina nades på honom. Fan vad jag gillar de här pickaxerna. Om ni var tvungna att välja vad som är snyggast. Pickaxerna eller backblingen. Vad tar ni då? Här har vi en. Ja men det. Den där enåttin. Det här är typiskt. Typiskt bot 180 one tap i magen. Jag gillar fan alltså pickaxerna väldigt mycket. Nej, jag kommer nog aldrig kunna slå mitt killrekord. Mitt killrekord är ju 29. Oj. Annars jag har ju inte spelat på 100 år. Men han då, vad håller han på med? Jag har inte spelat på 100 år. Känns det som. Jag känner mig helt off. Det känns som jag är en pleb. Det hade varit kul om de hade gjort en turnering med bugga. Där har vi en till. Kan jag fortfarande... Nej, jag kan inte. Ingenting. Det här är dock ingen bot. Där har vi han. Vi ska se om jag fortfarande kan triple edits. Ja, det är inga problem. Jag skulle vilja börja lära mig tyska. Kein problem betyder inga problem. Kein problem. Kom igen nu då alla buggar-fans. Oh! What the... Hur fan kom en haj hit här? Jesus Christ. Nej men okej. Jag är död. Ha det gött, bugga. Du vann World Cup, men inte här på MAB. Rakt i facet! Säg ju det. Gå ute på buggarna. Det finns småsten. Regerande mästaren. Shit, jag har inte återhämtat mig sen den här hajen. 11 kills. Det blir ett bra game detta. Alltså den där jäkla hajen. Japp. Snipp. Snapp. Slut.
Och så var det roliga slut. En one shot rakt i fiset. Ja, allihopa. Där har vi det i alla fall. Jag vände huvudet för en sekund och sen var jag död. Men där har vi buggaskinnet. Se detta på YouTube. Kommentera vad ni tyckte om skinnet. Tumma upp, subscriba. Allt det där, så ses vi i nästa video. Peace out.